Ja. Hejsan allihopa. Och välkommen tillbaka till Avsugning AB. Ja. Du är Avsugning AB. Ja, din eskort. Ja. Du Kacke! Ja. What the fuck are we doing? Jag lagar moppar gör vi. 'Cause today, both mopeds is fuck broke. Min mätare som jag fixar i ordning så fint, den är paj. Fuck broke igen. Så den är nog paj för alltid. Den fungerar inte. That what's happened is my motorfesten went kaputt. Dear down and dear framme. So we took a bricka and vi svetsade fast den to ersätta de fästena. So hopefully this shit will work. So next step is try to fix this broken shit DT-mätare maybe. Jag orkar fan inte. Like in all our videos except our om sex motor engine, it's always Lukaku working. Why is it so? And we have a bow. And she has a bow. And Jesus has a bow. Taylor has a bow. Lukaku! Om Bush och Osama bin Laden skulle spela schack, vem skulle vinna? Bush. Why? Eftersom han är smartare. Nej, bin Laden skulle vinna för att Bush saknar ju två torn, va? Jo, så det vi ska göra. Göra? Jag har full med bilen med grejer. Jag har full med bilen med grejer som vi ska göra. Yes! Vi ska ta den här och sen vi sätter på den. Och sen vi skruvar så att den wallar hela vägen upp hit. Wallar! Sen vi tar ett jävla rör eller någonting. Och så svetsar vi fast skiten. Och då har vi en växel. Ja. Se på, som handväxel. Se på gud. Ja, se på gud. Wallah. Allt du completely knulla både växel, petskruv och bitsen på en sekund featuring Lukaku. Episode 1. Ja. Tips and tricks with Lukaku, episode 6. När man försöker göra en växelpet, då är det viktigt att förstöra allting innan man sätter på det. Då ökar risken att det går sönder sen när det sitter på. Då får man ju mecka mer och det är skitkul. Vi är inte alls trötta på mecka, nej. Nej. Och jag, era dumma jävlar, det är skillnad på att bygga autistmobil och mecka moppe. Men Lukaku, vad fan gör du? Spill the speak. Pappa, går du och gödsla gräset med det här? Jag tror det. Lukaku, do you still have your arm cancer? Jag har den värre. Everybody need to pray for Lukaku, he's gonna fucking die, sir. Jag tror inte jag har mer än typ 3 månader kvar. 3 months more of shit content och sen blir det bra. This is fucking cancer. Is it fucking cancer? Cancer is it? Fuck vad cringe. People saying hela tiden att why don't you stick on and show yourself in camera? Because why the fuck should I look like fucking cancer? But this boy is sexy as fuck, man. Ja, just det, fan. Man blir ju liksom lite småkåt. Jävlar vad långt den flyger. I asked in our Snapchat group on Snapchat what they wanted to see, and they wanted to see our gay porn debut. Gay porn? Ah, det har vi ju planerat. Ja, we are, you know, we are. Sorry for if you're cranked. If you're cranked, please just close down this video right now and don't watch. Also, if you want to, go and add me on Snapchat. This is my name. Go and add me right now. Ass kicking cashews. Habanero. Så bara. Die of cancer. Kick your ass hot. Man bara, wow, jävla cashewnötter starka. Utan det var den som... We are making diverse content. One video is making in the garage and one video is at the skrot. Ja, vi kanske bara borde lägga av egentligen. Bara sluta göra videos. Vad tycker ni? Ska vi sluta göra videos? Ja, det jag vet vad ni tycker. Ja, vi ska sluta göra videos. Okej. Okay. Det här är sista videon vi någonsin kommer posta. Mm. Så... Vi uppskattar var 860 någonting subs. It's been a good time. Yes. So now we're gonna say goodbye to our viewers. Goodbye forever now. Goodbye. Goodbye.